drar vi. Gött. Har du städat? Ja, man möblerar toppen. Vem ska städa här inne då, tror du? Inte jag i alla fall. Kolla hur det ser ut istället. Det är skitbra. Okej, nu skiter vi ut. Nu drar vi från Hiroshima. Sorgligt men sant. Är ni redo? Ja. Jävla ungdomar, nu drar vi. Thank you for everything. See you. Tågstation då. Köpa tågbiljett. Vad är det du inte vet? Jag kan prata. Okej. Okay. 11:17. Yes, 11:17. Okay, let's go for that one. Yeah, perfect. Excuse me. How long time does it take? Right, like 5 hours? Right? Yes, 4 hours. Okay. Det fanns snabbt där. Ja, det blev ingen cappuccino för mig, vi hinner inte. Nu är det fan hurry up. Jävlar vad snyggt. Nu är det snabba ryck i larm. Fan, det är mycket vikt på en sån här jävel. Shinkansen ska vi till. Jag har ritat för en liten bag med mat. En liten matbag. Nu ska du igenom den här gateway to heaven här. Bullet train då? Femma. Grymt, häftigt. Ja, fan det är mycket folk som går här nu. Går det bra eller? Du vågar inte gå om 10 minuter. Ja, det är lite brått nu. Mm. Jag skulle ha en cappuccino inne på Starbucks men det blev inget med. Det tog tid eller? Det var så lång kö så jag kände bara, ej, det är, om jag hinner så här exakt så jag sket lite. Men jag tror ju att de har rått på tåget. Ja, det har de ju. Det är ganska rutten hållplats. Ja, faktiskt. Vatten. Hugg en macka till Tim. Vad ska han ha? Vad som helst. Oh, sorry. Macka. Sitta på tåget i 4 timmar. Ganska slet. Gött. Nu är det tåget. Stämmer. Tokyo, here we come. Inte mer trappor, nu får det fan räcka med trapporna. Okej? Yes. Okej. Fan, han grät ju nästan. Jag tror. Jävla vobbar. Det är en kul. Kul. Yes. Konnichiwa. Jag tror det är rätt runt i emblemet. Ligger precis vid stationen. All right. Ja, det är bra. Okay. So, maybe someone's going to read it. Yeah. Okay. Yeah. Team, my name. Yeah. Thank you. We have simple breakfast.
Hello, this is Grillan. This is Grillan. This is Eric. No, this is Eric Gilberger. Kan du köra det på engelska då, Grillan? Va? Kör det på engelska. Men du ska ringa. Hör ni vad de som säger? Nej. Du kör det på engelska. De sa precis, tryck 5 om du vill ha engelska. Vem pratar du med? Tim, jag ska ringa banken, det är problem med alla ATM-er. Är det så? Jag får 5 val. Nu glömmer jag bort vad som stod på ettan. Fan. Lån. Tryck 3. Låna pengar, Huggen. Tryck 4. Ja. Söker du ett bankkontor? Tryck 5. Jag vill höra alternativen igen. Får man det? Ja. Just nu ringer många kunder till oss. Den beräknade väntetiden är nu 2 timmar. Två timmar? I hate sand! Så säger han det. Gud där. 10 000. Man ska ha 75 000. Brorsan. Okej, gå ner uppe. Vad gjorde du nu? Gå ner. Vi hatar ju sandgrilla. Kom och lämna våran tvätt. Det är någon som ska dricka det. Lobby. Grillar, hatar du sanden? Ja. Jävla. Okej, okay, I handle this. I think I can handle this. Where do we go now for the laundry? Third floor. Third floor, okay. I already forgot it. We need the laundry. Okay. Can I eat those? Sorry. Yeah, if you want to. So it's gonna be 400? 400. So 100 each. So 50 each. Yeah. Okay, 50 each. I only have this. Be careful. Careful, yeah. Yes. Of course. Cool. Yeah. Alright. Cheers. Thank you. Bye. Thank you. Okej, okay, let's go up again. Let's go, Japan. Hon sa ju klart och tydligt tredje floret. Men vi skulle ha dem där. Ja, men det var där som var grejen. Du skulle tydligen äta dem. Vad fan, du snackar om det. Man kan äta Tide Pods. Okay. This might be the wrong place. Oh, it smells like sand. Ja, oh, det är fullt. Vad kul. När det är så här hostel, då tar man ut folk som bara ligger och lägger man det på golvet. Här i Washington. Okej, bara tömma i maskinerna. Vad för helvete. Skynda dig på också. Jag lägger en joker här i en strumpa. Nej! Nej, nu skickar jag. Det där blir ett helvete att veta vem strumpa är. Large. Jag har också large. Så bra. Du vet att jag har large. Hur har du sagt det? Jag ska akta de här nu. Nu ska vi inte äta. Har du lagt in din påse i den här? Hur fan skulle den sluta? Det har inte alls gjort. Det här är min påse. Vem ser den här? Min? Vad äcklig den var. Vart har du gjort det? Mina bara eller? Jo, men det är mina också. Jag lägger våra vita här i samma nu. Nu är den igång. Ja, nu måste vi stå och vakta så ingen annan kommer att ta våran. Men hur lång tid är det då? 31 min. Här, en ny. Men vänta, vet du bestämt grader eller någonting? Han bara rullar ja. Ja, så jag får köra här med. Hemma är det så jävla noga, men här kör jag skit. Ja. Kommer du upp för rocker? Nej, så här ser du ut i en tvättmaskin. Stäng! Får du plats i sån här? Gudan, får du plats här i? Kanske. Fan. Där är det. Ah! Vi kör dem öppet och ser vad som händer. Nej, det kommer ju skvätta fattar väl? Okej, okay, nu går vi då. Ja, här då. Vi är med maten.